Det finns ännu snö att kröna nordiska land med. Den 8 februari bröts vår vackra vårvinter av en snöstorm som i ilmarsch från Island svepte fram över södra och mellersta Sverige. På ett dygn var det isländska lågtrycket över oss och det fördjupade sig ytterligare här. Det sjönk från 738 över Island till 727 över Stockholm, 11 millimeter alltså. Flickan på Fjällgatan stretar sig fram emot 30 sekundmeters storm. I ett sådant väder känns det säkert skönt för en sjöman att vara kajliggare i hamn. Friska fläktar dansar ringdans omkring trafikkonstapeln nedanför slottsfasaden vid Norrbro. Snövirblarna har ingen respekt för trafikkultur. Vi knegar oss upp för Lejonbacken för att se på vaktavlösningen. Sveagardisten väntar på avlösning från Göta livgarde. Gissa om det ska kännas skönt för 33an här att om en knapp timme sitta hemma i kasern vid kusen och rykande fikat. Hans fästmö har smitit från lunchen för att troget se på hur 33an lämnar slottet i annans vård. Renhållningsverket har i all hast mobiliserat hela sin armé. Förutom 350 ordinarie man har 1150 arbetslösa utskickats som snöstormstrupper. Snöstormen har kommit som en stor välsignelse. Tänka sig, 1150 ledigglodande män har den satt i arbete. Bland alla Stockholms trafikcentra är nog Tegelbacken den plats som ligger bäst till för en titt på stadens tilltagande trafikjäkt. Här inte bara möts alla stadsdelars vägar, här går järnvägen söderifrån in. Hit kommer man på färjan från Varvsgatan på söder. Och härifrån sommarens vedskutekaj ser vi över strömmens vinterinakulerade änder bort mot Helgansholmen hur snöstormen från Island via Färöarna lägger Stockholm under sig. Här är Stockholms värsta draghål, spjället mellan Saltsjöfläkt och Mälarpust. Detta är bilden av Stockholms snöstormsdagen den 8 februari 1934. Och detta är samma bild tagen dagen därpå. Då hade det snöstormande lågtrycket från Island störtat vidare, rivit bort molnen och lämnat vägen fri för himmelens flödande sol. Stockholm är en snösockrad tavla i guldram. Det biter kallt i kinderna. Man måste kisa mot solens gnister i snökristallerna. Det undret har skett att Stockholm verkligen ser ut som en huvudstad i den snöiga nord. Och i denna vinterdag går det lustiga till i Tegelbackens livskarusell. Till och från kajerna här går snöskjutsarnas långa rad. 462 snölastade fordon av hästar eller bilars slag drar genom staden. Uppe på hustaken balanserar de snökastande plåtslagarna över det kända skriket nerifrån gatan. Gå åt andra sidan! Idag är det 2636 extra snöskottar i arbete. Det får 1,25 i timmen, tjänar 10 kronor och 63 öre den välsignade dag efter den dag då snömannen föll över Stockholms öknen. Väderlekstjänsten påstår att snön bara täckte Stockholm med 17 mm. Det låter otroligt. Det är ju inte mer än vad man hade mellan skjortlinningen och halsen sedan man gått över gatan. Tusentals kubikmeter snö tippas emellertid nu ner i strömmen. Bara i fraktkostnader får renhållningsverket i runt tal betala 80 öre för varje 1,5 kubikmeter snö. Så det är en hel del pengar snöstormen sätter i omlopp i penningfattiga led. Och då solen går ner under den vardande Västerbrons vald väntar vi ännu ett lågtryck från Island. Tack och lov!